303 log f of x eller lika med x upphöjt till 2, så tar den 2x. Och som ni ser här, det här är den högsta graden är 2, så den här är andra gradfunktion. Så vi skulle bestämma a f av 4 är lika med vår x är 4 nu, så har vi 2 av 4 upphöjt till 2. Så vi drar med 2 multiplicerar med 4. Så har vi 16, så börjar här med 8, så har vi 8. Vi tittar på b. F av negativ 2. Så har vi negativ 2 i kvadrat, så subtraherar med 2 multiplicerar med negativ 2. Så har vi positiv 4, så adderar med 4, det blir positiv. Så har vi också 8. Så den och den har samma i värde. Sen C. Ser C. F av A. Det betyder vi har A upphöjt till 2, så tar vi med 2A.